Hej allihopa och välkomna hit till vårt event på Cykelns dag. Jag heter Josefin Wikström. Och jag heter Ida Lundström. Och vi är väldigt glada att ni alla är med oss här idag, för vi har ju väldigt mycket spännande på agendan. Och vi som har arrangerat den här dagen, vi jobbar i ett projekt som heter Hållbara arbets- och tjänsteresor. Och vi jobbar mot flera arbetsplatser i Västerbotten i syfte att uppmuntra fler att resa hållbart. Och om ni vill följa vårt projekt så kan ni gå in på Instagram på har_Västerbotten eller vår hemsida halvararesor.nu. Men idag så är det ju cykelns dag, och vad passar då bättre än att ha ett event kring det? För cykling är ju ett hållbart färdsätt som vi vill se mer av i samhället. Ja, och nu lite om dagens upplägg. Det är ju så att det finns en chattfunktion som ni kan använda under föreläsningarna. Så ställ gärna frågor om det dyker upp några funderingar under föreläsningarna. I slutet av eventet kommer vi även ha ett quiz där det finns chans att vinna fina priser, bland annat ett presentkort på en cykelaffär. Så följ med oss ända in i mål. Men nu är det dags att släppa in vår första talare som heter Anna Adolfsson. Hon jobbar med Umeå kommuns personalförening Sporren, och hon ska berätta lite om vad som är på gång. Varsågod Anna. Då drygt 50 års erfarenhet av en hälsosam fritidsaktivitet kan man väl säga inom Umeå kommun med våra medlemmar och alla anställda inom Umeå kommun. Vi tillhandahåller kurser, rabatterade priser, prova på tillfällen, ofta till och med gratis. Vi har även rabatter du kan få ta del av, både på nationella och lokala företag. Lättast att följa och hålla koll på oss, det gör man antingen via vår hemsida på sporren.info, alternativt eller nästan att föredra via en app, så att du kan ha all vår information och samtidigt ditt digitala medlemskort i din telefon via en app som heter Cardskipper. Men vi finns ju även då på Facebook och Instagram, så där kan man alltid följa oss och kanske tagga om man då deltar i någon sporren aktivitet. Du kan ladda hem medlemskortet om du inte redan har det via den här QR-koden, alternativt gå in på vår hemsida sporren.info. Men vad har vi då på gång? Ja, det som ligger närmast i pipen, det är mountainbike-kurs. Vi kommer att hålla ett prova på-tillfälle för de som är nyfikna på att cykla på stigar i skogen. Och sen kommer det andra tillfällen för er som har provat på lite grann men skulle vilja ha lite grundläggande tekniktips. Alla de här körs ju med ledare. Det är i I20-skogen och man har tillfälle att hyra cykel. Eller det finns möjlighet, det finns begränsat antal, det blir begränsat antal deltagare på kursen. Men vi har inte beslutat om datumen. Så jag skulle vilja om möjligt gå in i chatten och tala om du helst skulle vilja ha de här tillfällena på lunchtid, alternativt på eftermiddagen. Då i anslutning till att vi slutar vid 17:00 skulle jag gissa. Även om du föredrar dem nu i slutet av juni, alternativt den 25 augusti, så ska vi se vad ni tycker och så försöker vi anpassa oss att lägga de här tillfällena då. Vi har ju även rabatterat de här orienteringskartorna, alltså naturpassen som Umeå orienteringsklubb har tagit fram. De här har vi sålt rabatterade i väldigt många år. Nu i fjol så blev det ju rekorddeltagande och vi hoppas på samma i år. Vi kan även bidra eller rabattera då så att ni kan handla det här till halva priset om ni som sporremedlem gör inköpet i stadshusets reception.
Så det rekommenderar jag varmt. Det är fantastiskt trevligt att ta en skoj på hojtur. Och det finns då ungefär 3 kartor i varje kartpaket som man köper. Så gå gärna in på vår sida för att se både vilka alternativ som finns och priserna på de här innan ni ska handla. Vi har även en gissningslek på vår hemsida. Vi har varit och tagit fotografier då på olika platser runt om Umeå kommun och lägger upp dem för er att gissa vad de är. Så har man chans att vinna priser. Och de varierar lite grann, får jag säga. Men varje månad kommer en ny bild som du kan gissa varje månad. Sen är vi även i slutspurten av ett riksmästerskap. Det här riksmästerskapet är i tipspromenad och vi är 16 kommuners personalföreningar som deltar. Vi är inne i slutspurten vecka 8. Eller 8 veckor har det här hållit på, nu är vi i sista dagarna. Men det är ju inte för sent. Vi har legat i topp 4 under tävlingen och jag skulle vilja uppmuntra alla ladda hem den här Active Quiz-appen om ni inte redan har det och delta. Det handlar om att ta en promenad, svara på några frågor, promenera lite till och svara igen. Och sen skickar man in sina svar i den här appen. Du hittar all information om den på sporren.info. Men det vore ju fantastiskt trevligt om vi kunde ta hem en sån här tävling. Så jag uppmuntrar er alla att delta även om ni inte har gjort det tidigare. Sen kan vi även tipsa om olika saker. Det här är någonting jag skulle vilja tipsa om idag. Det är ett motionslopp som heter Västerbotten bredvid. Det kommer att ske på 2 distanser den 7 augusti. Då är det 200 km eller 100 km med start och målgång i Broparken. Och man cyklar på asfalterad landsväg. Du cyklar individuellt och försöker delta i den stora tävlingen. Man har inga kontroller i år, utan man får fotografera sig själv för att visa att man deltar. Men det finns all information på deras hemsida, så ni kan hemskt gärna gå in och titta där om ni är intresserade av långcykling, distanscykling. När jag ändå är ute och tipsar så vill jag också tipsa om formgivaren. Ett e-hälsoverktyg som alla sporrmedlemmar eller anställda i Umeå kommun har tillgång till helt gratis. Det som krävs är att du första gången registrerar dig via intranätet. Men efter det kan du nyttja den från vilken plattform som helst. Och där finns en mängd tips och råd om hälsa, om motion. Att må bra i det stora hela. Det finns pausgymnastik och så vidare och så vidare. Jag var inne nu här i veckan och tittade och då såg jag att de hade lite motionsråd där man refererade till att du är vad du äter är något som de flesta av oss har hört talas om och känner till. Men nu har forskarna hittat mekanismerna som visar att du även är vad du gör. Så att våra muskler är formbara på en DNA-nivå, vilket jag tyckte var intressant. Så det är aldrig för sent. Men där kan ni alltså nyttja och få en massa tips och råd. Och sen får jag återgå till de här rabatterna då som vi erhåller. Det finns ju en mängd olika rabatter. Det kan gälla om du vill måla ditt hus så kan du få rabatt på målarfärg på olika platser, men framförallt får jag väl idag lyfta då att du erhåller rabatt på cykel- och skidservice och även cykel- och mopedhandlaren här i Umeå. Men även där får jag hänvisa er till hemsidan för att se, eller alternativt då i appen, se alla rabattställen som du har möjlighet att nyttja. Ja, det var nog vad jag hade tänkt prata om idag. Tack så mycket, Anna. Vad kul att höra. Men jag undrar, hur gör man om man vill prenumerera på era nyheter från Sporren? Lättast är att gå in på sporren.info och bara registrera sig som prenumerant där. Då skriver man in sin e-postadress. Och det kan vara privat och det kan vara arbetsmailen. Så det går bra, vilket som.
Toppen. Tack så jättemycket, Anna. Vad kul att höra att ni har så mycket på gång för Umeå kommun. Men då har det blivit dags att gå vidare i programmet. Och det är ju så att cykling är ju ett högst aktuellt ämne. Och det har ju blivit ännu mer populärt det senaste året i pandemin. Och därför ska det nu bli jätteintressant att få höra om hur just Umeå kommun arbetar med cykelfrågor. Både vad gäller cykelplanering men också driftunderhåll på sommarhalvåret. Så därför ska vi nu släppa in Katarina och Nils som jobbar med de här frågorna på gator och parker på Umeå kommun. Så jag säger varsågoda till er och kom ihåg att ni kan ställa frågor i chatten under tiden ni som deltar. Varsågod Katarina. Tackar, tackar. Ja, men jag heter Katarina Gref. Ja, men du, då ska jag berätta lite grann om cykelplanering och vilka satsningar som vi kan se på cykelområdet i år i Umeå. Men först lite cykelfakta. Det är 27% av umeborna som gör sina resor med cykel i tätorten. Var femte fortsätter att cykla på vintern. Det kommunala cykelvägnätet är ungefär 25 mil långt. Och den typiska cykelresan i Umeå är mellan 2-3 kilometer. Och det är 90% av umeborna som har tillgång till en cykel. Så det finns ju goda möjligheter att öka cykelandelar. För många har i alla fall tillgång till cykel. Umeå är en bra cykelstad. I alla fall om man tittar på de granskningar och undersökningar som har gjorts. Kommunvalometern, det är en granskning, en nationell granskning som görs av cykelfrämjandet. Och där tittar man på kommunens arbete med cykelfrågor både på lång sikt och kort sikt. Och vi brukar vara med ungefär vartannat år, så vi var med sist nu 2020. Och där placerar vi oss på en tredje plats. Och tittar man även på vad cyklisterna tycker i Umeå. Och hur tycker man att det är att cykla i Umeå. Det görs då genom en nationell granskning som heter Cyklistbelometern. Och även där placerar vi oss rätt bra på en fjärde plats då. Men man kan alltid bli bättre. Bra kan alltid bli bäst. Så som ett led i att bli bättre så har kommunen tagit fram ett nytt cykeltrafikprogram. Det var beslutat 2018 av kommunfullmäktige. Och i programmet så har man identifierat fyra insatsområden. Och till varje av de här insatsområdena finns det då olika åtgärder kopplade. Vad ska vi göra för att det ska bli bättre helt enkelt? Och när det gäller ökad samverkan och samsyn så handlar det om egentligen en ökad samverkan mellan kommunernas olika avdelningar och bolag. Men även med externa aktörer, till exempel som Trafikverket, Region Västerbotten, fastighetsägare och ideella aktörer. Så exempel på en åtgärd är att samverka med fastighetsägare. I frågor där det kommunala och privata infrastrukturen har beröringspunkter. God framkomlighet för cyklisterna, det handlar egentligen om hur cykelvägar ska planeras, utformas och skötas. Exempel på åtgärder är att ta fram principer för hur och när separering mellan fotgängare och cyklister ska ske. Bygga ut cykelvägnätet så det klarar de kommande cykelflödena i samband med att staden växer och vi fler cyklister. Men även bygga bort saknade länkar, alltså cykelkopplingar som inte finns idag. En cykelstad för alla. Det handlar om vad som behövs egentligen för att alla ska kunna, vilja och våga cykla. Det handlar väldigt mycket om trygghet och jämställdhet. Vi vet att kvinnor cyklar mer än män. Men kvinnor känner sig också mer otrygga än vad män gör när man är ute och rör sig i den offentliga miljön. Så här är
Exempel på åtgärder i det här är då att inventera cykelvägar som går genom bostadsområden. Cykelvägar som går just mellan bostadsområden går ganska ofta genom skogspartier. Och det är partier där man känner sig väldigt otrygg. Men det är också åtgärder att till exempel ha belysning på hela gång- och cykelvägnätet. Tar även upp barn och ungas behov. Det handlar då om att inventera skolvägar, men även inventera andra viktiga målpunkter som barn rör sig till när det gäller fritidsaktiviteter och så vidare. Att man ska kunna ta sig en cykel även till de aktiviteterna. Och god service till cyklisterna, det handlar egentligen om vad behövs utöver cykelvägar. Ja, men det kan vara cykelpumpar, vägvisning, parkering. Och där kan man, en av åtgärderna är till exempel att utöka cykelparkering i samband med busshållplatser. Att man ska kunna resa hållbart hela resan. Att det finns en cykelparkering vid busshållplatser. Så det här är väldigt kort de insatsområden och olika åtgärder. Och det kan man läsa mer om på umea.se/cykel. Så tänkte inte orda något mer om det. Har vi då ett cykelvägnät i Umeå. Och det har vi byggt upp på så vis att det finns ett huvudvägnät och ett lokalvägnät. Vi har sagt att huvudvägnätet, det ska man ha till varje stadsdel. Ha minst ett liksom, huvudstråk som leder då till centrum och sjukhus- och universitetsområdet. Och det här är ju de två stora målpunkterna. Och huvudvägnätet ska även ha en sträckning som går i närheten av skolor och förskolor. Så man tidigt liksom kan lära sig att ta cykeln till förskolan och skolan. Och huvudnätet håller en högre standard. Både vad gäller utformning men också drift och underhåll. Lokalnätet har en lägre standard men är mer finmaskigt. Det är ett mer finmaskigt nät som används liksom att mer att färdas inom stadsdelen och ta sig till och från huvudvägnätet. Så att det gäller liksom att ha god tillgång till cykelvägnätet för att man ska vilja cykla. Och vi mäter tillgången till huvudvägnätet så att säga. Vi följer ett volymtal, ett nyckeltal som säger då hur många människor inom Umeå tätort som har tillgång till ett huvudnät inom 200 meter. Och det här är en karta från 2019 och den säger då att 85% av alla Umeå bor har tillgång till ett huvudnät inom 200 meter. Och det här är ju fågelvägen. Och det röda som ni ser här, det är ju huvudvägnätet. Och det gröna runt är en buffertzon på 200 meter. De prickar som ni ser här runt, de är röda och gröna och lila. Det är då förskolor, skolor och gymnasien. Så man ser liksom att de följer hyfsat bra liksom huvudvägnätet. Men vi vill ju fortsätta att utveckla huvudvägnätet. Så i programmet så har en del av huvudvägnätet höjts upp ytterligare en nivå till huvudnät plus. Och det är de heldragna röda linjerna som ni ser i den här kartan. Och det här är då ett nät som ska ha ytterligare bättre liksom standard vad det gäller både utformning och drift och underhåll. Och det här är länkar som också leder till centrum och universitets- och sjukhusområdet. Det är länkar som har fler än 1000 cyklister på ett vardagsdygn. Och det här är ju någonting som en målbild, någonting som vi strävar efter att liksom göra det här bättre hela tiden. Så det här är ju en förändring som kommer att ske successivt under flera år att införa. Så det finns ju inte fullt utbyggt idag utan det kommer ske under många år framöver. Men det är den målbilden vi har, det vi jobbar efter.
Och stan, den växer och det behövs nya cykelkopplingar. Så i programmet så har man identifierat nya cykelkopplingar och det är kartan som ni ser uppe till höger. Och kartan till vänster, den visar egentligen vad de större cykelflödena förväntas när staden växer. Och vilka smala passager som finns. Ju rödare det är, desto fler cyklister är det som rör sig på en liten yta. Och här kan man se att staden kommer att växa lite österut. Så det är en liten tyngdpunkt där. Men då kan man också se till exempel Svingen är väldigt röd. Man får säga så. En väldigt smal passage. Så det här är någonting som vi behöver hantera i framtiden för att fortfarande hålla en god framkomlighet som cyklist. Men då kan man bli kanske lite intresserad av när vi är inne på kopplingar, nya cykelkopplingar. Så där, vad ska vi bygga i år då? Vi kommer att bygga Nygatan, sträckan mellan Sveagatan och Vasagatan. Det är genom centrum kan man egentligen säga. Att man fortsätter den utformning som finns öst på stan, att man fortsätter den genom centrum. Så man får ett sammanhängande stråk. Man flyttar över gång- och cykelbanan på den norra sidan. Idag går den ju på centrumsidan. Då flyttar man på samma sida som järnvägsstation. Och det är just för att få det där sammanhängande. Då behöver man inte byta sida flera gånger till exempel längs med sträckan. Vi bygger en ny gång- och cykelväg längs med Fläktvägen. Det är på Västerslätt. Det här är ju ett stort industriområde som saknar i stort sett gång- och cykelvägar. Så för att underlätta för trafikanter att ta sig till och från området så planerar man då att bygga en separat gång- och cykelväg längs med Fläktvägen. Kommunen har sökt och blivit beviljad stadsmiljöavtal för cykel. Det här är åtgärder som måste genomföras under 2 år. Det är 2021 och 2022. Vi har sökt för 7 åtgärder och vi har fått dem beviljade. Så i år kommer man då att förbättra studentvägen. Den kommer att breddas. Man kommer att få en ny beläggning. Man kommer att bygga cykelöverfarter längs med den. Och man kommer att även förbättra avrinningen. Och just det med avrinning kommer min kollega Nils att berätta lite mer om sen. Man bygger också en ny cykelväg längs med Sandbackavägen. Det finns en snutt som saknar egentligen cykelbana men det finns på ömse sidor. Så det blir en ny cykelväg där. Man förbättrar den befintliga gång- och cykelvägen som går mellan stadsdelarna Ålidhem och Karlslid. Den breddas, den får ny belysning, den får även sidobelysning. Och det här är ju just en sån där cykelväg som leder mellan 2 stadsdelar genom ett skogsområde. Så just att kunna få den här sidobelysningen gör ju att man ser lite mer vad som händer på sidorna. Och det är ett försök att man ska uppleva sig mer trygg, att man ser runt omkring. Och även här kommer avrinningen förbättras. Sen kommer 4 sträckor under de här 2 åren att förbättra när det gäller belysning kommer åtgärdas. Vi har sträckor på huvudvägnätet som saknar belysning idag. Så de vill vi åtgärda. Så det är på Teaterallén, Sockenvägen och Enbärsvägen och Söndagsvägen. Men sen görs det ju mer satsningar. Det där är ju mer fysiska. Men vi även gör en översyn av trafiksignaler för cyklister. Vi utreder det till ett nytt öst-västligt cykelstråk genom centrum. Vart skulle det kunna tänkas vara och ligga? Vi bygger 5 nya cykelöverfarter. Vi fortsätter med vårt projekt som vi kallar för enkelt avhjälpa hinder för fotgängare och cyklister. Där vi egentligen bygger bort små hinder som kantstenar, rätar ut kurvor så de inte blir så snäva och så vidare. Och det här är ju både utifrån den inventering som vi själva gör men också utifrån de förslag som kommer in från medborgare. Vi bygger cykelparkering vid busshållplatser både på Tomtebo och på Röbäck. Vi uppdaterar cykelkartan. Vi fortsätter med Umecyklisten som är en trafik- och säkerhetsutbildning för årskurs 4.
Och vi genomför olika kampanjer, till exempel då vintercyklister. Och allt som vi gör, det följer vi upp genom olika nyckeltal. Och det här, det är ju ett sätt liksom att veta att vi går hela tiden åt rätt håll, att vi blir bättre, att vi går mot målen, att vi gör rätt åtgärder. Och det här finns att läsa på hemsidan då, som är då www.umea.se/cykel. Och där tänkte jag avsluta och lämna över till min kollega Nils. Men ni får jättegärna ställa frågor eller höra av er till mig. Här har ni kontaktuppgifterna om ni har några frågor. Så, då börjar vi. Jo, jag heter Nils Watte och jobbar med drift och underhåll på gator och parker. Jag ska berätta lite blandat om vad som görs inom drift och underhållsdelen. Vi börjar med lite vinterväghållning. Det kanske känns oaktuellt idag med tanke på vädret. Men halvåret är trots allt vinter och det är något som ofta påverkar någon som vill cykla på grund av snö och is. Den här kartan visar de områden där vi har vinterväghållning. Och framförallt så har vi ju cykelvägar då som vinterväghålls inom Umeå stad. Merparten finns ju inom Umeå stad, men vi är också ute i kommundelarna. Och som sagt, det är 253 km gång- och cykelvägar, så det är ganska mycket att hålla reda på. Några bilder på de maskiner vi använder. Det här är våra egna maskiner. Sen har vi ett stort antal upphandlade entreprenörer som också ut och snöröjer och halkbekämpa. När det är dags för oss att kalla ut snöröjningen och halkbekämpning, så vi kan ha upp mot 50 maskiner som ska tas ut. Och vi kan inte sitta nattetid och ringa ut alla och beskriva vad de ska göra, utan då har vi ett utkallningssystem från BM System som har förutbestämda scenarion som vi har lagt in. Och när vi trycker ut ett scenario, exempelvis här i bilden har vi tryckt ut plogning, gång och cykel, privet. De här prioriterade cykelvägarna. Då går det ett tiotal maskiner som går ut och får utkallning via systemet och får svara på det och bli utkallad i sin smartphone då via en app som ringer upp. Och de accepterar, och vi kan se så att de har accepterat. De får kartan utpushad till sig när de sätter sig i maskinen och startar. Och vi kan se att de är igång där från tegsidan, där vi kan se att efter ett par timmar så ja, då var de ungefär stor del av plogningen. På det här sättet så kan vi se så att man inte har missat någonting, att man håller insatstider och så vidare. Utformning av gång- och cykelvägar. Katarina nämnde ju det här med avrinning, och vi har egentligen två områden som vi ser problematiska i ett kallt klimat som vi trots allt har här uppe i Umeå. Det dels är avrinning över cykelvägen samt att man har otillräcklig avrinning från cykelvägen, att vattnet blir kvar på cykelvägen och ytor att hantera snö. Och om man tittar på den här bilden, det här är det klassiska sättet man har byggt en gata, gång och cykelväg invid. Och de är byggda under många årtionden. Gatan har man byggt bomberad. Det innebär att man har högsta punkten i mitten på gatan. Och man får inte avrinning över gatan, utan det rinner ner för kantstenen från omgivande ytor som ofta är högre ner till brunnen. Medan cykelvägen är enkelskevad, ytorna runt omkring, de är i vissa fall då högre. Då får man avrinning över cykelvägen. Och det är väl inte ett stort problem sommartid, men vintertid, och särskilt när vi har mycket plus- och minusgrader. Här har vi då ett exempel från en sån gata, Backenvägen. Enkelskevad gång- och cykelväg, och gatan är bomberad. Brunnar i gatan. Vintertid ser det ut så här, om man har de här perioderna med mycket plus- och minusgrader. Och vi ser väl framför oss att det kommer att bli oftare där vi har plus- och minusgrader. Och då får man utsvallning från ytorna som är högre då. I det här exemplet så har vi haft blötsnö som har plogats några dygn innan. Och sen har man haft ute och isrivet när det har fryst på och vi har halkbekämpat egentligen kvällen innan. Och ändå ser det ut så här. Och det är för att det rinner ut från blötsnön och sen fryser det på natten. Och ni ser att gatan är asfaltsbar medan det delvis är skridskobana i den enkelskevade cykelvägen. Annat exempel är nästan ännu värre, och här är ett exempel på det här mindre prioriterade vägnätet där vi inte har möjlighet att göra alls lika mycket åtgärder. Ytorna är högre. För att åtgärda det här då, så har vi sagt att när vi bygger nytt och när vi bygger om cykelvägarna, då har vi bland annat i vår tekniska handboll skrivit in att
Här ska vi då se till så att vi inte får en avrinning över cykelvägen. Det kan man göra genom att höja upp dem så att cykelvägen är betydligt högre än omgivningen. Eller bombera som gator då, så att högsta punkten är i mitten och att man har brunnar vid alla strategiska punkter så att man får undan vatten. Då kan det se ut så här, en del av en nybyggd cykelväg vid universitetsområdet. Den är 20-30 upp mot 40 cm högre än omgivningen. Och man kan se då till höger i bilden har man ju en cykelväg som ligger egentligen bara platt på grönytan. Och den blir betydligt halare när det rinner in. Medan i den här bilden så rinner det bakant så att säga, enligt bilarna. Andra alternativet är att bombera, man har högsta punkten i mitten och ytorna runt omkring där man plogar upp snön på dem. Där återrinner det tillbaka då, men det rinner bara i kanten och man får en bra yta. Man får undan vattnet helt enkelt, det rinner inte över cykelvägen. Och då kan det se ut så här, det här är en ganska talande bild. Cykelväg som är bomberad till höger och enkelskevad cykelväg, det är taget samma tidpunkt i mars. Och ni ser att gatan där är nyansvarsbar som är bomberad. Och det blir inte så kul när det fryser på i den vänstra bilden. Två veckor senare, annat exempel då, där vi har upphöjd cykelväg, det rinner i bakkant när det smälter. Rinner inte över cykelvägen, den är asfaltbar, medan samma eftermiddag ser ut så här på en enkelskevad cykelväg. Sen har vi då snöupplag. Och där har vi då problemet att det är inte alltid att tillräckligt yta att lägga snön. Och det här blir då problem då vintern när vi har lite mer snö så att säga. Ofta har man ju en yta mellan gatavgång och cykelväg där man lägger snön från gatan och kommer det till lite större snöfall då trycks in snö över cykelvägen och innan vi har hunnit åtgärda det, det blir som ett efterarbete efteråt där vi är ute och lastar bort snön. Så kan det ju innan vi hinner göra allt gå flera dygn och då är det ju smalare. I den här bilden är det klart att det är trångt att möta så med blåcyklar eller kanske möta sandbilen för man måste ut och sanda på cykelvägen. Då måste man nästan hoppa upp i snödriva. Pratar man om snömängder så är det svårt att inte nämna det som hände i vintras. Vi hade två stora snöfall i januari. Det första, 12 januari, kom ju en halv meter snö strax över på 24 timmar. Kraftig drevbildning och i det här fallet så hade vi inte ens möjlighet att ploga cykelvägarna. För de resurser vi har, de behöver användas för att hålla uppe gatorna. Annars tas inte ambulans och polis, räddningstjänst överhuvudtaget. Hemtjänst hem till brukarna. Så att det var precis att vi klarade av att hålla uppe gatorna för att säkerställa att man kunde ta sig fram så att säga. Så att cykelvägarna fick vi lämna. Och när vi skulle börja bryta upp dem då efter snöfall så kunde vi konstatera att ja, men det var 2 meter snödrivor inlagda över cykelvägen. Då kan vi inte ens ploga dem utan måste man lasta bort den. Så. Och det gör man då med det här är ett ganska stort maskineri. Man får ha 10-talet lastbilar, snöslunga och traktorer som trycker ut snön i gatan från den här mellanremsan. Problemet är att de hinner ju inte med att ta alla gator samtidigt. Bara backenvägen tar 2 dygn att lasta ut allting. Och då har vi många, många, många andra gator. Ökare, Rotasvägen, hela centrumfyrkanten egentligen, öst och väst på stan där vi behöver lasta. Så att vi fick ju skopa in snö i många grönytor för att överhuvudtaget kunna öppna upp cykelvägarna. Och det tog oss ungefär 7 dygn innan hela Prio 1-cykelvägnätet var öppet. Och fram till dess så fick man som sagt vara ute och gå och cykla i gatorna. Även vältrafikerade gator för att ta sig fram. Och här ser vi väl ett problem framöver när vi nu förtätar väldigt mycket. När det kommer större snöfall och kanske redan mellanstora snöfall. Så kommer vi inte hinna att lasta ut all snö samtidigt, köra det på deponi, utan vi måste hitta andra alternativ. Vi måste kunna lägga in det i grönytor och när vi förtätar så får vi ny grönytor och de grönytor som är kvar, de vill man ha högre kvalitet av. Så att, här kommer vi behöva fundera en hel del. Dels måste vi öka på utlastningskapacitet och då tittar vi på hur kan vi få tillgång till fler lastbilar och snöslungor. Men också vad har vi för andra alternativ? Lägga in det i grönytor, tippa det i älven och så vidare. Så det här håller vi på att titta på. Men det finns många positiva aspekter att förtäta. Men det är inte helt lätt att förtäta i kallt klimat. Och så är det inte år när vi får mycket snö. Och vi kan nog räkna med att vi kommer att få snökaroner även i framtiden. Vi hoppas att det är bra många år till vi får så här mycket snö. Men snö kommer vi nog få i Umeå under överskådlig tid framöver också.
Nämna lite om, vi har ett system som heter felanmälan. Och det är någonting som, ja, infrakontroll heter systemet. Och där kan man felanmäla sånt som man anser är fel eller som man anser är någon synpunkt. Då har vi en app man kan ladda hem till sin telefon. Det är den många använder, den finns på nätet också. Vi har 4-5 tusen driftrelaterade felanmälan under ett helt år. Mycket kopplat till vinter, där vi har missat oss ner och göra någonting när man anser att det är halt. Men det är också många synpunkter och felanmälan som kommer in den sommaren. Och i det här exemplet så, ja, men då har vi ett potthål som man har felanmält. Och man tar upp sin app, telefonen, klickar i position via GPS-lokaliseringen. Helt enkelt kan ta en bild på det och skriva in vad man tycker är felaktigt. Och då får vi en karta vars felet finns. Vi får in bilderna och beskrivning. Och sen kan vi skicka ut någon som tittar på det här. Det kan ju vara så att vi redan känner till att det här felet föreligger och har beställt åtgärd. Men många av felen, de är vi hjälpt av att få in på det här sättet, för att det, som sagt, kan ju vara alltifrån att det är krossat glas. Så att vi får ju tillgång till väldigt många arbete. Vi kör folkmund och asfalt på våra cykelvägar. Och vi har en omsättningstid på ungefär 30 år. Så det är 30 år när vi har lagt om beläggningen på cykelvägar. Och karta över beläggningsarbete finns på vår hemsida om man är intresserad av det. Det är bara att söka på beläggningsarbete. Reinvesteringar lägger vi 2,6 miljoner på i år. Och det är att man egentligen byter ut kortare sträckor. Det var dålig bärighet. Det kan handla om en eller en par hundra meter där vi förstärker. För att man har sprickbildning och sättning. Och det är ofta kortare punkter där det är dålig underbyggnad. Dagvatten av rinning där vi sätter ner brunnar. Grävningar i cykelvägar. Ja, det är inte ovanligt att man gräver in bredband eller fjärrvärme. Och då blir det ju ett hål då i cykelvägen. När man sätter igen den här så måste man ju sätta dit asfalt också. Och det är den återställningen som ibland kan vara lite problematisk. Vi har uppemot 100 grävningar per år i cykelvägarna. Och här håller vi just nu på med ett arbete för att få till den här sista återställningen. Att man lägger på beläggningen snabbare. Både se över inrapportering och hur vi ska prioritera. Upptagning av halkbekämpningsmaterial, ja, någonstans mellan 7-12 000 ton stenflis lägger vi ut på gator och gång- och cykelvägar. Det är en ganska betydande andel som vi sätter ut på cykelvägar. Och det här sopas upp mellan april och juni. Tidplan för det, vi tar område efter område, finns på hemsidan. Och de mest vältrafikerade gång- och cykelvägarna, de tar vi först, alltså de här absolut största, efter ÖK och efter Bryggargatan till exempel, Backenvägen. De tar vi först och sen tar vi område för område. Och vi återvinner det materialet upp. Vi underhållssopar under sommaren ytterligare en gång hela vägnätet. Vi lövsopar under hösten där det finns behov, de sträckor där det behövs. Och vi har då som felanmälan som jag nämnde tidigare. Där kommer det in mycket kring felanmälan under sommaren. Särskilt det kan man till exempel krossat gras. Vi kan ta åkt ut material från byggen och såna här saker som städer. Belysning. Vi har över 6 000 belysningspunkter på gång- och cykelvägnätet. Och tar ungefär 10 år innan vi bytt ut all till LED och det är ett pågående arbete. Vi kompletterar med ny belysning där behov föreligger. Det kan vara sträckor där vi inte har belysning idag eller där man behöver ytterligare en belysningspunkt. Och felanmälan vad gäller belysning, det är sagt att det ska åtgärdas inom 4 veckor om det är enstaka belysningspunkter. Förutsatt att det inte är viktiga platser som gång- och cykelpassager eller tunnlar. Eller där man har till exempel i en park flera serier av belysningspunkter som ligger nere. Då ska det åtgärdas snarast. Då pratar vi enstaka dygn. Ja, jag tror jag stannar där. Toppen. Tack så jättemycket Katarina och Nils. Ska vi se, har det kommit någon fråga i chatten? Nej, det har det inte gjort. Men då kan ju vi ställa en fråga istället till båda er. Så kan ni ju kanske svara på den tillsammans. Men
Vad tycker ni är de största utmaningarna med ert jobb och hur kan ni överbrygga dem, tycker ni? Mm. Nej, men alltså det är väl att få till de här delarna i planeringen så att det finns bra förutsättningar för att göra bra drift och underhåll. Är ju, det är en viktig aspekt eftersom man ska leva med de här cykelvägarna under väldigt lång tid. Så det gäller att i tidigt skede få in alla åsikter och alla den problematik som kan föreligga både sommar och vinter. Och det tycker jag det arbetar vi väldigt bra med. Sen blir det alltid en kompromiss i slutet. Jag kan väl säga att det är också en utmaning. Det är ju så att en cyklist ser ju inte ut som en traditionell cyklist längre. Utan du kan komma på en lådcykel, du kan komma på en trampcykel eller liksom något liknande. Du har barn som du cyklar mer med och sådär. Att just hitta den där elcykeln, att vi rör oss med olika hastigheter och vi ser olika ut och då har vi lite olika behov. Och det är någonting man också behöver ta höjd för lite grann i planeringen. För vi vet inte riktigt hur framtidens cykel också ser ut. Nej, men just det. Ja, helt sant. Ja, men tack så jättemycket till er båda två. Det var jätteintressant att få höra mer och nu vet vi alla lite mer hur kommunen jobbar med cykel. Planering och drift. Så stort tack. Jag hoppas att ni får en fortsatt fin cykelns dag. Det här är bilder jag har snott ifrån Nederländerna. Så varför är det bra med ökad cykling i Sverige, precis som i Nederländerna? Ja, det finns ju många anledningar. Det är snabbt, det är miljövänligt, det är hälsosamt och det ger en frihet, inte minst för barn och unga som vi just hörde Olof prata om. Då. Men om man då pratar lite hårda fakta så när det gäller just cykling så finns det stor potential att öka den rejält i Sverige. Vi vet att de flesta, eller väldigt många bilresor är korta. 30% av alla bilresor är 3 kilometer eller mindre. Och hälften av alla bilresor är 5 kilometer eller mindre. Och det är ju sträckor som man utan problem kan cykla. Och det är också väldigt ekonomiskt lönsamt för samhället att satsa på cykling. Man kan se på nästa bild här som jag hoppas att jag kan få tag på här. Det sparar plats i städer. Det ökar säkerheten i trafiken och det är samhällsekonomiskt väldigt lönsamt. Man räknar med att 1 kilometer cykling, det tjänar samhället 6 kronor på. Medan samma kilometer kostar 4 kronor om människorna kör bil istället. Och även kollektivtrafiken kostar pengar. 3 kronor per kilometer i buss till exempel. Och vi har en ganska ny studie som en forskarlag har tittat på när det gäller Stockholm som exempel. Men det går alldeles utmärkt att översätta till Umeå också. Där har vi sett att potentialen för att flytta människor från privatbilismen till cyklismen är stor. 111 000 människor har mindre än en halvtimme cykling till jobbet. Skulle man flytta över alla dessa, då skulle vi tjäna 78 onödiga dödsfall och 939 friska levnadsår skulle vi tjäna. Och räknar man om det där i pengar så blir det 2,5 miljard kronor per år om vi kunde flytta över privatbilismen till cyklism. Sen går ju inte det naturligtvis med alla, men det är bara för att visa på hur stor potential det är för att öka cyklingen i Sverige. Men då, vad jobbar vi då med på svensk cykling och vad har vi uppnått så här långt? Och då måste man komma ihåg att det här med politisk påverkan, det är verkligen ett maraton. Det är inget 100-meterslopp. Vi får jobba
länge med varje fråga och oftast är det fördolda och helt plötsligt så slår det igenom och vi lyckas genomföra någonting. Det mest uppmärksammade kanske som vi har lyckats med, det var ju elcykelpremien som rullade för några år sedan. Den var ju tänkt att pågå i 3 år och avsätta ungefär 1,5 miljard för att förmå människor att testa att köpa en elcykel och på så sätt minska privatbilismen. Nu blev det bara 1 år och 500 miljoner, bra så. Det innebar faktiskt att 90 000 personer fick det här bidraget utdelat och vi minskade privatbilismen radikalt, för studier efteråt har visat att man ersätter helt enkelt bilresor med elcykel. Men det jag kanske är mest nöjd med att vi faktiskt har lyckats uppnå, och det fick vi kämpa många, många år för, det var faktiskt en regeländring som har kommit lite grann i skymundan, och det är rätten att cykla i vägen. Tidigare var det faktiskt olagligt att cykla på en vanlig väg om det fanns en cykelbana någonstans i närheten. Det är ändrat nu. Det finns vissa begränsningar, men principen har ändå ändrats. Att självklart ska cyklister ha möjlighet att cykla på vägen om man vill det. Sen kanske man väljer att cykla på cykelbanor om de är tillräckligt bra, om de är driftade bra och underhållna bra. Men det är man själv som får välja. Så det är någonting som vi har lyckats uppnå. Det är väldigt, jag är väldigt glad och stolt över det. Frågan vi jobbar med nu, det är några av våra prioriterade frågor, är den om säkra omkörningar. Vi vet att det är de allra flesta cykelolyckor är ju singelolyckor, det vill säga att man cyklar omkull. Och vi vet också att det beror till de allra flesta fallen på dåligt byggda cykelbanor och framförallt dåligt underhållna cykelbanor. Och då är det inte bara snö och is som är ett problem, utan lika stort problem är ju gruset man lägger på, om man nu gör det fortfarande och inte har gått över till sopsaltning. Eller att de underhålls så dåligt så att det är sprickor och hål och kantstenar och sådär. Men de farliga olyckorna är naturligtvis i kollision med större fordon, motortrafiken. Och där behöver vi hitta ett bättre sätt att ha en regelverk som kräver säkra omkörningar när cyklister är ute på vägarna. Ett krav vi har drivit länge, det är att man inför, precis som det finns i många andra länder, någonting som heter 1,5-metersregeln. Det vill säga att det ska vara minst 1,5 meter för att mellan cyklisten och bilen när man blir omkörd. Men det finns också andra alternativ nu. VTI, Väg- och trafikforskningsinstitutet, har tagit fram ett förslag på en lite mer flexibel lösning. Men målet är ju detsamma. Att man ska kunna känna sig trygg och cykla på till exempel landsväg. Och att man inte ska bli omkörd med bara några centimeter mellan styret och bilen eller lastbilen för den delen. Så det är en viktig fråga som vi driver. En annan viktig fråga är skattelättnader för inköp av cyklar. Det är ute ett förslag nu att förmånsbeskattningen ska minskas eller tas bort om arbetsgivaren ställer en cykel till förfogande, en tjänstecykel helt enkelt. Ungefär som de som är lite äldre som lyssnar på det här kommer ihåg med hem-PC-reformen, när man ville få ut datorer i folks hem. Ett liknande möjlighet finns och bör finnas för inköp av cykel, så att vi ökar cyklingen i Sverige. Och den tredje frågan som är kanske lite, den är inte lika sexy, men den är väldigt viktig, och det är frågan om rätten till mark. Idag är reglerna sådana att en cykelbana måste vara ett bihang till en bilväg. Man får inte bygga cykelbanor där de skulle göra mest nytta, det vill säga helt fristående. Och det bygger på att vi har en lagstiftning från 50-talet när man trodde att bilen var Guds gåva till mänskligheten och allting skulle bygga runt bilen. Det måste ändras så att vi kan bygga snabba, trevliga, bekväma och bra, och därmed också billiga cykelvägar där de gör mest nytta. Så det är en fråga som vi driver hårt politiskt. Så vi jobbar som sagt mest med påverkansarbete, men vi har några utåtriktade och publika saker, och en av dem är ju det som är idag, cykelns dag.
Vi genomförde Winter Bike to Work Day, det vill säga vintercyklingens dag i februari. Om jag minns rätt så kom Umeå ganska högt upp i den tävlingen, som är en global tävling. Men idag är det alltså cykelns dag, det är en FN-sanktionerad dag. Och där driver vi i Svensk Cykling att vi försöker samla ihop så att vi ska slå ett världsrekord. Vårat eget världsrekord som vi stod förra året. Då cyklade 5200 personer ihop 465 380 minuter. Och det motsvarar ungefär 11 månader. Så de registrerade tiden som folk la ihop då för ett år sedan. Det blev 11 månader tillsammans på en enda dag. Och idag ska vi försöka slå det världsrekordet. Och det vore över 17 om vi inte kunde komma upp över ett år. Det är en bra rubrik om inte annat. Vi har också lagt till för året en särskild tävling för skolelever som vi försöker få att registrera sin cykeltid idag. Och då ska vi se om inte Sveriges samlade elever kan cykla ihop ett helt sommarlov på en enda dag. Och ett sommarlov omräknat i minuter är 100 800 minuter. Så strax över 100 000 minuter ska vi se om vi kan få ihop från Sveriges elever idag. Så allt man behöver, allt man behöver göra det är att man registrerar sin tid på hemsidan cykelsdag.se. Det är inga inlogg och man behöver inte skriva vem man är, utan vi räknar med att folk är hedliga och uppriktiga. Man skriver i hur många minuter man cyklar under dagen idag och det kan man göra. Man kan fylla i detta hela dagen idag fram till lunch imorgon och så imorgon eftermiddag ska vi se om vi har slagit det här världsrekordet eller inte. Så det är jag. Är det någon som vill ställa några frågor till mig så går det bra i chatten. Jag kommer stanna kvar lite grann efter den här presentationen också och svara. Så tack för mig. Stort tack, Claes. Vad intressant fakta du presenterade och kul att höra hur ni jobbar med cykelfrågor som faktiskt påverkar oss alla, mer eller mindre. Då ska vi se om vi har fått in någon fråga i chatten. Har det dykt upp någonting där? Inte än så länge, men ni har chansen fortfarande att ställa frågor till Claes. Men då kan vi ta ett under tiden. Om man vill följa ert arbete, Claes, här framöver, vart ska man följa er då? I vilka kanaler? Ja, om man har vågat sig in på Facebook så är det ett bra forum där vi lägger upp allting. Vi finns också på Instagram naturligtvis. Men vi har en hemsida som är svenskcykling.se där vi försöker skriva om vilka arbeten vi gör. Annars går det bra om man vill ha en direktkontakt och bara ta kontakt med mig. Men svenskcykling.se är vår hemsida. Toppen. Stort tack. Då kanske vi ska gå vidare i programmet då det inte har dykt upp några fler frågor. Så tack så mycket, Claes, för din medverkan och hoppas att du får en fin fortsatt cykelns dag. Ni med. Ha det bra, Umeå. Tack, hej då. Hej. Då så, då har det blivit dags för vår sista programpunkt. Och det är ju nämligen ett quiz. Och det här ska vi göra via Menti.com. Och det är vi uppvärmda i nu sedan Arons föreläsning. Så glid in på menti.com, spela telefoner eller webbläsare så ska Ludvig berätta mer hur det går till. Varsågod, Ludvig. Tack så mycket. Ja, det är dags för lite quiz helt enkelt. Såklart med cykeltema. Jättebra att Aron brände upp er med Menti. Så gå in på menti.com så kommer ni alldeles strax få koden som tar er rätt. Hoppas jag att ni kan se skärmen. Ja, vi ser skärmen. Här ser vi att jag droppar in. Perfekt. Jajamän, det är hamburgare och spioner. Det är alltså 35, 80, 41, 59. Ni kommer också få välja ett alias där. Ta helst inte det som är förinställt utan ta någonting som går att relatera till eget namn. Skulle vara superbra.
Det är alltså så att vinnaren av det här quizet får ett presentkort hos en cykelhandlare. Men plats 2-10 får även en liten goodiebag. Så det är inte bara vinnaren som får pris, utan ända till plats 10 blir belönade. Tänk också på att ju snabbare ni svarar, desto mer poäng får ni. Så det kan vara värt att chansa kanske för att få mycket poäng. Vi kommer köra 8 frågor, alla på ett eller annat sätt relaterade till cykel. Och det kommer gå fort, ni har inte så lång betänketid på varje fråga. Så det gäller att vara med. Jag tänker vi avvaktar några sekunder till. Vi ser att det droppar in donuts och fiskar. Så vi avvaktar en aning. Perfekt. Tänk också på när quizet är slut så kommer det stå vilken placering ni får. Så att om ni skulle komma på plats 1-10 så kom ihåg vilken plats ni kom på. Så kommer vi ge er ett pris tids nog. Och det droppar fortfarande in deltagare, så vi avvaktar fortfarande. 35, 80, 41, 59 är alltså koden. Härligt. Då så. Då kanske vi kör igång. Låt oss då hoppa ombord på denna quizbåt. Eller quizcykel. Då kör vi igång helt enkelt. Och som sagt, ju snabbare ni svarar, desto mer poäng får ni. Första frågan, vad heter cykelairbagen som uppfanns 2005 i Sverige? Heter den airhelmet, bike airbag, hövding eller hjälmare? Då ska vi se. Ja, de flesta hade ju koll på att det var hövding som var rätta svaret. Snyggt. Enligt dem själva så ska hövding vara alltså upp till 8 gånger säkrare än en vanlig hjälm. Och helt enkelt, om man fäster det runt halsen och sen blåser den upp som en liten bubbla. Vi ska se vad vi har för ställning då. Vi har... Ja, många svarade rätt. Snyggt jobbat. Vi har Joakim P i täten. Härligt. Vi går vidare till fråga 2. Hur många cykelöverfarter finns idag inom Umeå kommun? 3, 14, 24 eller 30? Och för er som inte har kommit in i quizet än, gå in på menti.com och skriv in koden 358049 så kan ni haka på quizet. Ja, det är alltså 24 cykelöverfarter. Bara för några år sedan fanns det inte en enda faktiskt i Umeå. Men det har byggts en hel del och planeras bygga, som vi hörde tidigare, som Katarina pratade om, även med fler framöver. Så 24 är alltså rätt svar. Om ni går in på Umeå kommuns hemsida så kan ni läsa mer om vilka regler som gäller vid cykelöverfarter. Yes, vi springer vidare till fråga 3. Den lyder som följer. Till vilken hastighet får motorn på traditionella elcyklar hjälpa till att driva? 15, 20, 25 eller 30 km i timmen? Ja, och det hade de allra flesta koll på att det är 25 km i timmen som gäller. Precis. Snyggt jobbat, alla 29 som hade rätt på den.
Kom ihåg återigen, ju snabbare ni svarar desto mer poäng får ni. Ställ inte bara att ha alla rätt eller så många rätt som möjligt utan också har ett fort. Vi har John i täten på 2856 poäng, men det är jämnt. Vi går vidare till fråga 4. Kollvisionen är en del av Umeå kommuns arbete med trafiksäkerhet. Vilket av ledorden nedan är en del av kampanjens budskap? Visa inte hänsyn, ta ögonkontakt, cykla superfort eller cykla mot rött om det behövs. Ja, vad skönt att se att det var ingen som hade fel på den där. Precis. De fyra budskapen är alltså ta ögonkontakt, visa hänsyn, anpassa hastigheten och följ trafikreglerna. Och gå gärna in på kommunens sida när det gäller kollversionen. Den kommer fram bara när ni googlar på kollversionen för att läsa mer om denna superbra kampanj. Även en fin film till kampanjen. Härligt med 100% rätt på den här frågan. Alltjämt John som är i täten. Någon typ av spionfigur där. Härligt. Gå vidare till fråga 5 som lyder så här. John Boyd Dunlop kom 1887 på idén att fylla hans sons cykeldäck med luft och var då först med den uppfinningen. Vilket yrke hade han till vardags? Advokat, veterinär, bilmekaniker eller varvsarbetare? Lite historia. Lite cykelhistoria. Och det var faktiskt så att han var veterinär. Det är kanske inte så självklart. Man hade annars kan jag tro att han var bilmekaniker i och med att det hade med däck och så att göra. Men det var faktiskt hans sons trehjuling som han pumpade däcken. Eller kom på att fylla dem med luft. Och det är ju samma koncept eller teknik som används idag. Även om den har förfinats en hel del. Men han var först med det. Men 8 som kunde det. Det var snyggt. Ska vi se om det blir någon förändring i tabellen. Det blir det. Vi har Maria som går upp i ledningen. Spännande, spännande. Då går vi vidare till fråga 6. Vad kallas den typ av gammaldags cykel med ett mycket stort framhjul och ett väldigt litet bakhjul? Heter den höghjuling, storhjuling, tvåhjuling eller monocykel? Höghjuling, det var många som kunde. Det är annars inte helt självklar fakta att ha på sig sådär, men snyggt att så många kunde det. Och det är faktiskt så att sedan 2013 så nytillverkas såna här i Tommelilla. Jag antar att målgruppen är relativt liten. Det kanske är några hipsters på Södermalm som är intresserade. Men vem vet, kanske sprids det över hela landet och blir en fluga igen med såna där svårcyklade cyklar. Det var det återigen lite förändringar i tabellen här. Vi går vidare till den näst sista frågan. Hur lång är Vätternrundan? Är den 300 km, 305 km, 310 km eller 315 kilometer.
Ja, det var lite av en slamkrypare det här. Vätternrundan som ju är en del av svenska klassiken har fram till och med 2019 varit exakt 30 mil, det vill säga 300 kilometer. Men från och med 2020 så gjorde man om bansträckningen, så nu är den 315 kilometer faktiskt. Ja, lite taskigt med alternativ som låg så nära, men det var ändå fem som hade koll på att det var 315. Tjusigt. Ska vi se vad det innebär för tabellen? Det innebär att Frida tar ett jättekliv och hamnar överst. Ja, riktigt spännande nu inför sista frågan. Vi kör den direkt helt enkelt. Var i Umeå har kommunen en servicestation med cykeltvätt? Är det på Konstnärligt campus? Är det vid Stadshuset? Är det på Vasaplan? Eller är det vid cykelstället Kungsgatan? Det var många som hade koll på att det var cykelstället Kungsgatan. Härligt. Där kan ju även allmänheten via ett medlemskap hyra U-bike-cyklar, alltså lådcyklar, där vid övergångsstället i Kungsgatan. Ska vi se vad det här innebär för slutresultatet då? Vi har en vinnare och det är John på 5615 poäng. Stort grattis. Vi har ju som sagt även pris för placering 2-10 med en goodiebag. Så kolla vad det står på skärmen, vad ni har för placering. Så kommer ni alldeles strax få veta hur ni ska gå tillväga för att få ert pris. Men framförallt stort grattis till John och presentkortet hos en cykelhandlare. Härligt. Ni gör helt enkelt så att kommer ni på plats 1-10 så mejla ditt användarnamn och placering till josefin.vigstrom@umea.se. Så kollar vi det mot resultatlistan så att det stämmer överens och sen så kommer ni få ett pris. Snyggt jobbat hörni. Det var allt för det här quizet. Kul att ni var med. Och hade så bra koll på cykling. Ser att det är lite hjärta som kommer upp här. Tack. Tack för det. Då lämnar jag över till Ida och Josefin igen. Stort tack Ludvig. Bra jobbat. Och kom ihåg då att mejla in till mig, josefine.vigstrom@umea.se. Ni som kom på plats 1-10 så får ni ert pris. Men då har vi börjat att komma fram här till slutet på agendan och vi vill tacka för att ni har varit med oss idag. Men innan vi släpper iväg er så har vi ju faktiskt en påminnelse som vi vill skicka med, eller hur Ida? Ja, det är ju så här att om ni beger er ut och cyklar idag, vilket ni verkligen borde göra för härifrån ser det ut att vara väldigt fint väder genom fönstret, så tycker jag att ni ska registrera er cykelresa på cykelnsdag.se eller cykelnsdag.com. Ni kommer till samma sida, vilken adress ni än väljer. Men som en kort avslutning här skulle vi vilja visa Olof Retlings lilla korta film som han har spelat in till oss och som vi nu sprider på både Instagram och Facebook idag. Så gå gärna in på Facebook och Instagram och gilla den filmen och dela. Så då sprider vi budskapet till fler personer. Men hoppas att ni hänger kvar och tittar på den här filmen. Den är fantastiskt kul. Och sen får vi önska er en fortsatt fin dag. Sköt om er och tack för att ni deltog idag. Ja. Berätta om cykelns dag. Du har en minut på dig. Din tid börjar nu. Idag är cykelns dag som firas världen över.
Umeå kommun vill uppmuntra alla umebor att göra som jag, bege sig ut och cykla. Var med och sätt världsrekord genom att cykla och registrera din cykeltid. Alltså så många minuter du cyklat idag på www. Ja, men nu är den upp och ner, sen där texten. För det kommer jag att göra på www.cykelsdag.com. Skulle du sätta på dig glasögonen här? Ja. Mm. Men du sa, den var väl lite väl hög, eller? Fästing. Jag fick en fästing. Ja,